Vi kommer smaka Fredrik Anderssons härliga hälleflunda här. Och alldeles strax kommer vi få se Jona att han kashes. Rådjur hamnar på detta trangébordet. Och så kommer vi växla nu ett tag innan då alla hälleflundarätterna är avklarade. Fredriks rätt är då den här härliga mandelpocherade hälleflundan med en variation på kungskräva, broccoli, jordärtskocka och äpple. Sås gillar jag, så den tar jag först då. Ja, men jag har en sked så jag har redan förberett lite. Här i botten har ni broccolikräm. Och det var den som var med gräddfil. Så den här typen av sås med på hälleflundra och krabba. Men jag sa ju, en sån sås kan aldrig bli dålig. Sen har vi de här crab fritters, eller vad vi ska kalla dem. Friterade krabba. Mm. Och de här små flowersproutsen. Och det är viktigt det som Fredrik har lyckats med, att få den här krispiga ytan då. Så att det blir segt och tråkigt utan att man håller spänsten i friteringen. Mm. Jag får nästan gissa sig, vad är det här ett litet... Sen har den här hälleflundan. Och då har gjort ett täcke. Dels i fisken. Det är lite häftigt här. Han har mixat mjölk med mandel. Och så lägger han det i en vaktpåse liksom. Och smör och salt. Och sen bakar han det försiktigt. Plockar ut den. Och så gör han ett täcke av panko. Makronamandla. Vitbröd och persilja som han mixar. Och sen så... lägger han det på och sen gratinerar han det nu precis på slutet. Det är som mandeltorsk fast 1000 gånger bättre. Ja. En uppdaterad 2016 helt enkelt. Väldigt, väldigt gott. Det är en bra kombination det här med krispet där. Såsen är ju väldigt, väldigt mycket härlig. Mall i den. Skockan, allt. Mild och fin rätt är det. Mm. Det är inget som bråkar och sticker ut. Det är det som är balansgången när man börjar jobba med lite udda smaksättare. Men här har ju Fredrik hållit sig inom ramarna definitivt, tycker jag. Jag tycker verkligen att han har fått fram en härlig mandelsmak också. Ja, jättegott, jättehärligt.